Hej på er! Fredrik här med en ny video och nya möjligheter. Det börjar bli vår, säsongen börjar närma sig och det är härligt nu. Dagarna blir längre och det är bara underbart att leva. I den här videon så tänkte jag gå igenom lite vad jag gör inför varje säsong med husbilen. Jag kommer visa underhållsladdning av batterier, vattentankar, rengöring, gråvattentanken, rengöring. Pollen är mycket som kommer in under vår och försommar. Jag kommer visa vad vi har med oss för luftrenare helt enkelt. Så att ja, är du intresserad så häng med, vi kör! Då börjar vi. Det jag tänkte visa först här nu, det är vad jag gör 2 gånger om året. En gång på våren och en gång på hösten. Det ni ser bakom mig här, jag har öppnat upp fönsterrutan, är gummilister. Att ta hand om gummilisterna så att de inte torkar och fastnar i rutan som de ofta gör. Och det har även den här husbilen gummilister gjort. Tidigare ägare har inte skött gummilisterna så att gummilisterna har spruckit. De har fastnat på rutan och jag kommer visa lite senare hur det ser ut. Men vi börjar smörja in. Ja, det ni ser här framför er är listsilikon. Silikonstick. Den här har jag köpt på Jula. Inga konstigheter alls. Den är som en pasta som ska appliceras på listen och sen strykas ut och arbetats in i gummilisten. Ja, jag har nu dragit ut en sträng på listen här. Så tar jag bara handduken eller frotté, vad du nu kan bara ta och arbeta in den här pastan i gummit så blir den som ny. Det finns ganska många gummilister på husbilen. Glöm inte tak. Du har ju takluckor på husbilen. De ska också smörjas in. Och det här gör jag då 2 gånger om året. Så har du livslängden på gummilisterna. Så enkelt är det. Kör hårt! Ja, då var listerna klara. Det tar en liten stund att gå igenom bilen. Glöm inte som sagt var takluckorna. Det här förlänger livslängden på era lister och de fastnar ju inte heller. Risken är att om man inte sköter det här så fastnar listerna i plasten på fönsterrutorna och för att få upp fönsterrutan så trycker vi upp och sen följer halva listen med. Som ni ser på den här bilden som har hänt i vår bil. Ja, då går vi vidare till vattnet i husbilen. Och jag tänkte börja med vårt dricksvatten. Det jag gör då en gång om året, det är att clean water tank. Och det är alltså att man gör rent den här vattentanken där dricksvattnet är då med de här tabletterna. De här tabletterna gör så att det är som en liten syra som äter upp den här beläggningen. Som blir, som ni alla vet, när det liksom har blivit stillastående vatten så blir det som en algeffekt. Det blir glatt på väggar och så vidare. Det är som såpa ungefär. Och det jag vet också, det som jag är medveten om, som jag vill uppmärksamma, det är just att från dricksvattentanken så finns det ju skarvar, det finns tappkranar och så vidare fram till vattenkranen då. Och den här beläggningen, den här algbeläggningen, det gör så att det trycker isär kopplingar och så vidare. Och till slut så har man ett läckage. Så att det här är bra att göra en gång om året. Häll i tabletter, fyll vattentanken. Låt spola, när du har fyllt i vatten i tanken, spola ur lite så att det kommer i ledningarna också. Sen låter vi det stå. Låt det stå ett dygn. Det brukar jag göra. Sen så spolar vi ut och tappar ut allting. Sen tappar vi nytt vatten i vattentanken och så spolar vi ur det, hela systemet.
Det gör jag en gång om året med de här tabletterna. Så det var det. Ja, då går vi vidare till gråvattentanket, avloppet. Den rengör jag också utav den här som ni såg i min förra video som jag visade som heter Solbio. Och jag kommer bara visa lite hur jag gör för att få det här att verka. Där så, då ska vi göra rent gråvattentanken som jag gör en gång om året genom att använda någonting som heter Solbio. Och det är helt organiskt den här produkten. Naturvänligare än så här går nog inte att få. Och det är alltså bakterier som äter upp det som inte vi vill ha, den lukten som finns i avlopp och så vidare. Och den luktar ungefär som såpa med en frisk citrondoft. Och det jag gör helt enkelt, det är att häller i Solbio ungefär halva den här påsen eller 3/4 av den här påsen rakt ner i avloppet. Och efter det så fyller jag med vattnet då, vattenkran, gråvattentanken tills den är full. Och i vår bil så har jag en, så jag kan se wastewater här. Jag fyller den tills den är 100%. Sen låter jag det här stå i gråvattentanken. Den ska vara full med det här så att det får liksom gotta till sig. 3-4 dagar. Sen tappar jag ut det. Och det som har hänt då, det är att det är så mycket skit som lossnar i gråvattentanken som bara flushas ut sen. Och sen som jag sa innan, det sitter länge den här bakteriefloran som gör att det luktar gott i avloppet sen. Så det är vad jag gör med Solbio. Och det här gör jag även med toalettkassetten. Jag häller i Solbio kanske, ja, 1 deciliter ungefär. Fyller den med vatten. Låter stå 3-4 dygn. Och häller ut det senare. Och den är toppenfräsch efter det. Det var det jag gör. En gång om året, gråvattentank och toalettkassett. Då kör vi till nästa då. Ja, nu till husbilens hjärta. Batterierna. De behöver också kärlek och underhåll. Det är ju så att jag använder mig av en suverän batteriladdare när jag ska ladda mina startbatteri och bobatterier. Den här ser till att på bästa sätt ladda dina batterier. Den är intelligent, den känner av exakt, det är en regulator igen då som känner att den här spänningen behöver jag lägga till nu för att få bästa kapacitet och så vidare. Sen när den här visar, för den ser dioder på den här, när den visar att nu är batteriet färdigladdat, nu kan jag använda den, bästa kapacitet är uppnådd och den går automatiskt över till underhållsladdning. Så den här är ganska bra på det viset att vi kan ha den här på batteriet utan att känna nej men nu måste jag gå ut och kolla, för han sköter det själv. Han stänger av toppladdningen, han går ner till underhållsladdning direkt när den är, batteriet är klarladdade. Den här kan jag rekommendera starkt. Inga konstigheter, det är bara att sätta i väggen, på med krokodilklämmorna som ni ser på den här bilden. En liten heads up angående toalettkassetten. Det finns som ni ser på den här bilden en gummiring som gör så att det ska täta mellan stol och kassett. Den här gummiringen brukar jag dutta på lite silikonspray och smörja in lite då och då. Med jämna mellanrum, kanske en gång i månaden eller något sånt. För att hålla den fräsch. Börjar den bli gammal så spricker den så börjar det läcka, det börjar lukta och så vidare. Så det är bara en liten heads up. Det jag sa i början här angående luftrenaren som vi har med oss. Det är en bra sak att ha med sig när vi känner besvär ifrån pollen och så vidare. Eller vill ha lite fräschare luft. Vi har använt den här har hängt med oss i, som ni ser på den här bilden, i kanske 6-8 år. När det är varmt ute till exempel och vi inte har AC i bodelen till bilen, så är den här helt suverän som får runt luften. För ni vet ju hur det är att vakna i ett tält eller en husvagn eller husbil när det är så där fruktansvärt varmt och bara luften står stilla. Den här är suverän för den får runt luften och man får en friskhet i bilen på ett helt annat sätt än att det blir så här tryckande varmt. Och att den tar bort
de partiklar på grund av ett HEPA 13-filter. Ta bort de partiklar, pollerna, som kan göra det besvärligt för känsliga människor. Så att vi har en schysst klimat i bilen. Sen finns det också ett kolfilter i de här luftrenarna som tar bort odör och så vidare. Så HEPA 13-filter och kolfilter och den här fläkten som är i olika steg. Den är väldigt tyst. Vi har på den när vi sover till exempel. Inga besvär alls. Men vill man ha turboeffekt så går det att trycka på och vi får runt luften i husbilen. Så det är verkligen någonting jag kan rekommendera. Så den följer med många gånger. Ja, det var väl lite av vad jag gör innan säsongen börjar. För att underhålla husbilen, ta hand om den och att det inte händer saker när man är iväg. Ja, det var allt jag hade för den här gången i den här videon. Ta hand om er där ute. Kör försiktigt. Hoppas vi syns snart där ute. Det vore jättetrevligt att träffa er alla. Ta hand om er. Hej på er!